delar av haven så är de huvudföda för torsk under torskens första år. Och i Östersjön så är de dominerande djurplanktonen periodvis. Jag är beteendeekolog och evolutionär ekolog kan man säga. Och för oss är det viktigt vilka frågeställningar vi tittar på. Och då väljer man en organism som är lämplig att titta på de här, eller undersöka de här frågeställningarna. Och just sandstubb finns det väldigt mycket av i Sverige. De är väldigt lätta att fånga på grunt vatten. Och de leker bara på våren. De vill väldigt gärna leka, alltså para sig. Så då fångar man lätt ganska mycket sandstubb. Man tar in dem i akvarium. Efter bara någon timme bygger de bo upp. Har man en liten hona så leker de ganska fort. Det finns inga akvariefiskar i akvarieaffärerna som är så lätta. Så de hör till de lättaste fiskarna att studera på det sättet. Tillsammans med till exempel storspigg som en annan kanske ännu mer populär fisk att studera. Ja, sandstubben bygger ett bo oftast under ett musselskal och hannen kommer att täcka det med sand så att han viftar upp sand med stjärtfenan så det täcks med sand. Sen är han inne i boet och så försöker han locka till sig en hona med uppvaktning, display kallar vi det för. Och det man sen ser när honan för efter det är att han sitter sen i boöppningen och så gapar han så här och skakar lite. Och det är den positionen han gör det här ljudet. Det vi har gjort då är att vi har satt en hydrofon i ett hål nere i boet så kan spela in hans ljud och låta så här som jag sa. Honan kan då simma in i boet, ibland simmar hon ut igen och nobbar honom. Och alltså i det här läget då som om man inte låter så kommer hon inte para sig med honom. Det här boet, det är också en sak vi har sett att det är ju mer mat hannen har fått innan desto mer sand lägger han ovanpå. Och det är ju kul, tycker vi. Däremot har vi inte hittat det här solklara exemplet på att honor väljer att para sig med en hanne med mycket sand ovanpå. Eller om vi säger så här, hon väljer att para sig med en hanne som har mycket sand ovanpå när han själv har byggt boet. Men om jag lägger på sand på boet så blir det ingen skillnad. Det här kan bero på att den, för då river jag ju en hanne som har byggt jättemycket sand för att jämföra med och sen bygga upp egna. Och det kan ju vara så att honan har andra sätt att se på hannens kvaliteter. Man kan ju fråga varför väljer honan hanne överhuvudtaget? Och här kommer vi in på de här grejerna som vi gjorde att vi tittade på att just när med matning. Det är för att hannen äter av en del av sina ägg. Det kan vara att han kommer fylla på med ägg från en annan hona. Och här har vi resultat som visar att om vi inte har matat honom ordentligt, då äter han mer ägg. Det här ljudet är faktiskt ungefär samma frekvens som båtar. Och en motorbåt kan helt enkelt dölja det här ljudet. Och vi har också visat tidigare att de faktiskt inte leker ifall det är konstant ljud motsvarande en motorbåt. Om det är tyst lite då och då så kan de passa på att leka när det är tyst, verkar det som. Ja, det här är ju grundforskning. Det vill säga att vi lär oss mer om inte bara de här fiskarna utan andra fiskar. Och den här typen av mekanismer som vi inom evolutionär ekologi och beteendeekologi studerar. Vi vill veta hur det funkar. Och det kan, om vi ska säga vad vi har för nytta av det, det kan komma upp alla möjliga saker som vi har nytta av. Till exempel nu har de i Europa problem med en så kallad invasiv främmande art av de här smörbultarna som de här är släkt med. Man vet inte ett smack om dem. Men jo, det gör vi, för de är ganska lika de här. Så vi vet mer om dem än vi skulle göra om vi inte har studerat dem. Vi har fått in en annan typ av smörbult som är svartmunna smörbult som kanske är mer känd om. Den är inte jättenära släkt med de här smörbultarna. Men de forskar vi också på och med samma typer av metoder och vi har lärt oss väldigt mycket om dem. Just sandstubben har vi gjort de här genetiska analyserna jämfört med östkusten och västkusten och tittat på deras spermier och ser hur de skiljer sig. Kunskapen vi har där har vi applicerat direkt på svartmunna smörbult och vet nu saker om svartmunna. Vi vet att vi ska titta efter på svartmunna smörbult när de kommer. Och vi har då nu upptäckt en ny studie att svartmunna smörbult skiljer sig
beroende på vad det är med saltvatten. Det kan vara så att de har sorterat ut sig, har olika ursprung, de här invasionsfronterna som vi kallar det för. Och det kan till och med vara så att vissa svartmönnesbubbeltar kan bara inte leka i riktigt saltvatten, men andra kan det, som exempel. Och det är något vi tidigare studerat hos just sandstubb.